Så ibland undrar man om man ska byta jobb och bli någon jävla timing-snubbe alltså. Min timing är ju brutal. Spelade precis klart ett BP-karriärläge del. Och nu sitter jag här hörni. Alltså det är ju otroligt alltså. Vilken jävla timing. Sista avsparken för guys i Superettan. På minst ett år i alla fall. Ett och ett halvt blir det ju för sig. Om de skulle åka ner direkt så kan de ju köra där även 2025. Men ja, de är klara. Kanske ni tycker att varför ligger du på det här för? Det är liksom inget roligt, inget kan hända. Jo, men det är ju så här att Utsikten och Öster, de fightas om en kvalplats. Vinner Utsikten är de klara. Kryssar Utsikten eller förlorar så måste Öster vinna sin match. Men skulle det vara så att Utsikten förlorar den här och Öster kryssar så vinner de på målskillnad. Så då tar man över den kvalplatsen. Och det är det som jag hoppas främst på. Sen har vi såklart en bottenstrid som ser sjukt intressant ut. Jag ska försöka screenshotta innan vi får in massa mål här. Det lär plinga till en del inom kort. Så här ser det alltså ut i botten då vi har ett AFC, Örgryte, Skövde, Jönköping och lite Helsingborg på ett hörn. Man kan ju om de skulle förlora och Jönköping vinna åka ner till en kvalplats då och få kvala om en superettan plats. Och det känns ju väldigt kul för att Helsingborg som var i Allsvenskan bara förra året. Men det är som det är. Vi ska se vilka lagen möter. Det är faktiskt ingen koll där. Helsingborg möter ett Skövde så det är en jätterolig match på det sättet. För egentligen skulle Skövde vinna så har man mycket sämre målskillnad så det skulle inte räcka. Men man kan ju på något... Man kommer hamna i kval oavsett vad Skövde tittar på. Sen har vi ju Öster där som heter Sundsvall hemma. Alltså vinner man inte den då förtjänar man inte kval. Så är det ju så. Jag hoppas verkligen man lyckas med det. Och att guys inte är för bakfulla för att förlora den här matchen. För det hade varit väldigt tragiskt alltså. Så länge Utsikten inte vinner så har fortfarande Öster en chans med en vinst mot Sundsvall att greja det. Sen i botten där igen har vi AFC som möter Örebro. Det känns ganska tufft. Jag tror deras chanser är ganska milda också. De klart de kan klättra upp till en kvalplats. Alltså det är fyra lagen i botten, ja, fem om man räknar med Helsingborg och sen den här kvalplatsen som är intressant. Resten är bara, ja, det är mitten och toppen är redan klar. Jag ska faktiskt göra lite mat så jag kommer snart. Jag babblar på tillräckligt nu, så det är väl bra med en liten paus här. Nej, fan. Ja, det är såklart. Fan också. Här kommer man in och tror att de har gjort mål. Då har de Micke. Åh, bra nick. Med en Öster. Sätt press på dem. Så jag vill typ ha Öster i Allsvenskan. Det är därför jag hoppas på dem mer. Utsikten vill man ju fan inte ha. Alltså, fan vad äckligt. Dagens mat är inget faktiskt köpt. Utan det här har jag lagat helt själv. Det är min favoritlagningsrätt. Chicken tikki masala. Till denna chicki blir det mitt vattenglas. Och bebisspenat. Ni som har följt den här kanalen vet ju länge att jag är ett stort fan av mjölk. Men jag har inte druckit mjölk på... Alltså jag minns inte sist alltså. Jag har druckit vatten och lite andra grejer. Till mat och så här har jag bara druckit vatten sen väldigt lång tid tillbaka. Varför vet jag inte men det har bara blivit så. Vatten är det nya. Nej men mjölk kommer alltid finnas här. Kommer förmodligen att dricka den en vacker dag igen. Men just nu känner jag bara att det blev lite för mycket under den här perioden. Du vet man drack så här 1,5-2 liter varje dag. Så är det såna här 2,5-3 liter varje dag. Otroligt. Också ett tips till er som dricker mycket läsk och sådär. Försök att dricka mycket vatten, det är viktigt. Kanske inte nu längre när värdet är som det är, men under somrarna är det ju otroligt viktigt. Jävla keff alltså. Oh! Tårad! Fan domaren. Alltså Göteborg, jag ska fan inte åka dit på ett jävla tag. Jag blir ju sjuk varje gång jag kommer hem därifrån. Det är som något gift i den stan. Utsikten i Allsvenskan, alltså herregud. Yes! Öster 1-0! Nej men vad gör du i din sopa? Nej, det ska du ha. Det ska du ha, sa jag. Bra. Öster gjort 1-0. Just nu är Öster på kvalplats. Peta ner Utsikten. En poäng framför. Så kryssar Utsikten den här matchen. Så är det Öster som går vidare istället. AIKs utlåning Kabuya gjorde mål för Östersund. Brage 1-0 mot Jönköping. Men i bakis för fan. Häng inte på. Vad är det för försvar? Fan brännande det. Guys må vara klara men de har en jätteplikt här att göra och vinna den här matchen. Eller kryssa. Förlora guys, jag kommer ha så... Då minskar min respekt för dem. Jag har inget speciellt kring guys. Kanske för att de har varit superettan så länge. Jag kommer väl hata dem som fan när de kommer upp till Allsvenskan och börjar möta AIK och sådär. Men och etablera sig i Allsvenskan också tror jag man kommer lyckas göra. Så jag har liksom inget emot dem. Men jag skulle få någonting emot dem om de inte gör sin plikt i den här matchen. Och undviker en förlust. Och vinner inte Öster mot Sundsvall. Ja men då förtjänar man inte ändå att gå vidare. Så är det. Nej! Såja! Jävla snorig alltså. Piss. Fuck you for boy alltså. Örgryte släpper in mål. Men varför slår du inte ut den till Jelic? Nej.
Åh, vilken save! Det börjar Tottenham rasa här då. Man hade roligt 10 omgångar Premier League, sen gick det ut för. Så roligt med sådana lag som alla blir så här, åh, gullig, de är så fina, de är så bra. Du vet, de där tappar dem. Så jävla underbart. Övrigt 1-1, Kevin Holmén. Han gör så att det lever för dem för ett kval. Alltså, Gais låg 12 poäng efter för 10 omgångar sedan. Fan, har de gjort utsikten egentligen? Fan, Öster är ingenting emot. Gais vet jag att jag kommer få lite hatkänsla för. Men Öster, alltså, jag tror det kommer bli så här som Varberg. Jag bryr mig inte. Det är samma i SHL. Jag är inget emot Växjö liksom. Är de i final mot Skellefteå och Åkern och sånt där, då håller jag på dem. Oj, eller håller. Då hoppas jag att de ska vinna. Ah, lägg av. Lägg ägg. Dra hem. Just nu ser allting otroligt fint ut. A few moments later. Nej, nej, nej. Nej, vad är... Gais, för fan, jag har ett jävla mission kvar i Superettan. Ni har lyckats med ert, grattis, jättebra jobbat. Men vill ni ha upp den här skiten till Allsvenskan? Vill ni ha med upp den här skiten tillsammans med er? Vad fan är respekten för svensk fotboll, helt ärligt. Vad är det här för försvarsspel? Jättebra kontring, absolut, men vad håller de på med? Han blir ju dragen. Ref? Målvakten skiter i det. Det är 50-50 kamp det där, så det ska inte vara något. Men det här jävla försvarsspelet, alltså. Fan. Åh, vad tråkigt. Fan, vad tråkigt det här är, alltså. Utsikten mot BP. Usch, säger jag bara. Det är det enda jag har att säga kring det. Såja! Just fan, Örgryte kan ju gå om Jönköping Södra också. Nu kan fan Jönköping åka ner direkt. Det är ju sjukt. Där ja! Nej. Träffa stolpen eller någonting så han kan komma på returen där, för fan. Så här ser jag att tabellen ut just nu. Och jättebra, guys. Jättebra jobbat. Ni hamnar 2 poäng framför ett lag som har tagit 7 poäng. Ja, 10 med den här de senaste 10-11 matcherna. Snyggt. Snyggt. Ni har ju bara haft tur att utsikten har varit dålig under den här perioden. Det är därför ni har gått upp direkt. Annars hade jag aldrig kommit upp. Nej, guys. Skärp er. Snacka ihop nu för fan. Jag skiter om ni har gått upp redan. Ni ska lösa det. Glöm inte att prenumerera på andra kanalen. Vi har just nu en BP-karriärläge som är riktigt, riktigt roligt. Som vi lägger ut på måndagar, onsdagar och fredagar. Till och med så har vi en andra serie där vi lägger på söndagar. Så det är bara in och prenumerera på den kanalen. Tack så mycket på förhand. Då har guys 45 minuter på sig att göra någonting som hela Sverige önskar. Nämligen ta minst en poäng. Snälla. Gör det bara. Ja, klockan är 4. Skitmörkt. Men ärligt, ni kommenterar aldrig i den videon som kom ut i morse. Var fan ska jag flytta någonstans? Jag kan inte bo här längre. Det går inte. Öster 2-0. Så de har gjort det de behöver göra. Guys, nu är det upp till er. Åh, jävlar alltså. Han är lite farlig om han ska komma upp till Allsvenskan. Det här är en duktig spelare. Lär bli köpt om inte Öster klarar det i för sig. Kan ju inte nicka i guys för fan. Första halvlek var rätt rolig att kolla på. Men den här första 10 inledande minuterna, de är ju bedrövliga. Är det här superettan här? Det vill jag inte kolla. Alltså, åh gud, de är så... De är inte där alltså. De är inte där. De vill inte. Ja, nej, straff! Straff! Han går ju för fan bara på kroppen i det läget. Han skiter ju i bollen. 3-0 Öster. Fan, jävla tråkigt för deras del. De gör det de ska och sen... Ja. Men det är ändå imponerande att vinna mot Gais. Oavsett om de inte har något att spela för. Alltså, just nu är det bara Gais jag är lack på. Utsikten, de gör exakt det de ska göra. De har gjort det bra. De har gjort en bra match. Det gjorde de också mot Öster när jag kollade. Så de har gjort det bra i de här måste-matcherna. Så vinner de det här är de väl värda det. Men jag tycker det är så tråkigt bara. Alltså. För jag vet ju att de kommer slå BP i 2 matcher. Bra, snyggt. Åh, vad snyggt! Nej, det är alltså, skjut en hare. För fan. Jag tycker han verkar bra, den här jäveln. Och jävlar, han kör fult nu, utsikten. Måste vara frispark där. Åh, guys, snälla. Örebro sveker mig i min tippning. Vi kommer att reagera på min Superettan 2023-tippning under veckan som kommer. Måste hinna den där. Så klackar han. Jag kan inte se det här. Jag blir bara lack. Jag tycker man är töntig som bryr sig om det här. Men vad fan, det är liksom Öster som man ändå haft historia i Allsvenskan, utsikten. Absolut, lite roligt med ett lag som är nya, som Varberg var till exempel. Men när de kom upp, men alltså det är så, ja, det är så tråkigt lag. De har liksom ingenting att komma med, bortsett från kanske fin fotboll, men det tror jag inte heller de kommer leverera i Allsvenskan. Så nej, det är bara tråkigt alltså. Det är så onödigt att trycka ner den där när jag har en backup bredvid din sop. Nej, de har gett upp. De kan inte någonting. Helt värdelösa. Men shit, vad är det för jävla flyt de har nu alltså?
Huvudskada, domaren. Du blåser ju alltid på dem. Plöde liksom. Skövde 1-0. Jag tror inte det gör något i och för sig. Ja, ta ut ilskan på att skjuta upp ett mål i kryssen. För fan. Hela Sverige skulle jubla. Ja, de grejer alltså Helsingborg. Det är, ja, tur för dem. Jag tänkte säga att det var imponerande, men det kan man absolut inte säga. 4-0 Öster. Synd om dem om de inte grejar kvar nu. Men vad fan, man hade chansen mot Utsikten när man mötte dem, så man får faktiskt skylla sig själva lite där. Man kan ju inte bara hoppas på andra lag egentligen. Så man hade chansen då, man gjorde målvaktstavla, såg den matchen, tyckte inte heller man skapade jättemycket lägen. Åh, vad smart att han gör sådär. Och den är bra ju! Jag tycker... Kan inte nicka? Varför kan man inte nicka i guys för? Men vad är det för sopa? Vad gör han för någon? Han är helt ren. Åh, herregud alltså. Ett mål som skulle kunna skicka dem bara kvar i superettan. Men alltså. Det är så jävla uselt alltså. Man har haft tre lägen om man kunde nicka in baljerna. Fucking super alltså. Kämpa nu, kriga för allsvenskan 2024 nu. Vi ska ha ett jävla magiskt år, kom igen. Ingen jävla bajslag. Man har fan 10 minuter på er att rädda Sverige. Jag får det låta som att det är en jävla sjukdom Utsikten. Det är typ det alltså. De kan inte nicka alltså. Spela via backen, spela till Gustav, fan han heter, där ute. Och kör Julius där. Låt dem ha bollen, låt dem göra grejerna. Passa fram, sweata, vad fan som helst. För huvudspelen kan inte. Sluta bara. Jönköping hade fick 4-0 där. Alltså jävla synd om AFC egentligen. Man, deras konkurrenter får torska med 4-0. Man vinner med 3-0. Nej, AFC åker ut. Det ser också ut som att Örgryte kommer kryssa. Nu har ju de en typ en halvlek kvar. Där de fick någon matchmöte-grej där i mitten av första. Så den är lite längre. Löser Örgryte en vinst där, så blir det Jönköping och AFC som ryker. Ja, alltså det är en klassskillnad den här spelaren för fan. Skjut. Nej! Nej, det är skrivet i sten. Det är klart. Grattis Utsikten. Ni... Att det där inte går in, det är ett sånt jävla tecken. Det är bara stort grattis Utsikten. Åh herregud, jag fick fan rysningar alltså. För Utsiktens skull. För det där är... Det här är kämpar grej alltså. Ta den. Plocka den. Nej, det är imponerande att de inte släpper in mål där. Måste jag säga. Och bara sjukt egentligen att guys inte gör mål. Men guys, ja. Börja komma upp där nu. Helt sjukt att inte blir mål där. Helt otroligt. Och shit, jag fick fan rysningar på riktigt. Vad fan var det där för lägens? Åh, frispark. Men vad är det för domarjävel? Blås någon gång då din sop. Han blåser ju inte för någonting. Han blir dragen 15 gånger. Och ett inspel, om nej. Men gör mål då, era jävla göteborgare! Skjut in den för... Alltså vad är det för fel på dem i de där lägena? Allvarligt, vad gör ni för något? Nej men hur fan får du en sån där dålig touch? Hur fan? Vad är det här för någonting? Du fick en till sån där chans. Boll. Nej, han är så jävla dålig domare. Som jag sa det lite snabbt, det är skrivet i sten att det ska bli så här. Alltså det är helt sjukt. Ännu ett plastlag upp. Och Örgryte gör mål. Såja. Ut igen. Måste vara där ute. Vad fan tar han vägen då? Han är ju där. Passa ut direkt istället. Nej, de vill inte heller. Alltså de är så jävla... Åh, guys. Vad gör ni för någonting? Allvarligt talat, vad håller ni på med? Ett jävla mission hade ni, guys. Och så stormar de. Fy fan. Nej, guys, nu har ni tappat min respekt, alltså. Eller respekt. Nu har ni kommit på den här lilla listan då jag känner någonting för er som inte är positivt. Nej. Nej, jag vill inte ens se mer, alltså. Ja, i det stora hela, jag kanske har kastat för mycket skit på Utsikten. Men de har gjort... Jag tycker man har hamnat väl för kämpa på tredje plats. Man gjorde en bra säsong i det stora hela. Tappade sista 10 matcherna, gjorde det bra mot Öster som var där och fightade som kvalplatsen. När de har tappat poäng där, så hade det slutat annorlunda i tabellen också. Och nu vinner man här och avgör en match mot guys. Så Utsikten förtjänar med allsvensk kval. Jag tycker bara det är tråkigt med ett sånt lag eventuellt kommer upp till allsvenskan. Det är väl det jag främst känner. Men i det stora hela, de förtjänar det mer än vad Öster gör. Öster har inte kanske hållit samma nivå, men man har inte varit där uppe som Utsikten har varit och varit så bra under, alltså, den långa perioden som man var. Man var ju liksom 12 poäng framför guys i omgång 19 och man hamnade till slut 2 poäng bakom. Så det är klart man har tappat lite mycket. Men Öster har ju legat här liksom en torsk, en vinst, en torsk. Så alltså, de har ju legat på samma
frekvens, om man ska säga. Utsikten var ju här uppe och bara dalat och steppat upp lite sista matcherna, de viktiga matcherna. Jag tycker att man förtjänar det i stora hela, och det ska väl bli kul om de tar steget upp. Fan, ett litet skitlag liksom som kommer åka på torsk efter torsk efter torsk. Det är det jag tror i alla fall. Sen skulle de göra det bra under våren, och kommer de precis som här superettan också tappa det, dala, så de kommer också tappa lite viktiga spelare. Så utsikten har jag, om de tar sig upp så kommer jag nog inte tippa dem speciellt högt upp. Det kan jag väl avslöja redan här. Men det gjorde jag inte med BP heller som tog sig upp, som jag också var lite tveksam till. Men utsikten är faktiskt på en helt ny nivå, om jag ska vara ärlig. Kul att Örgryte ser ut att greja kval här. Ja, imponerad av Örgryte, vad jag kollade förra veckan. Otrolig match som spelade mot Västerås, vann det med 1-0. Västerås som också torskar nu här, alltså de avslutar med 2 torskar. Nu vet jag, det var redan klart, samma med Geis, det var redan klart för deras del. Det är klart man inte la in den här extra växeln troligtvis. Men tyder ändå på någonting när man inte kan avsluta snyggt, kan jag tycka faktiskt. Och så sa ni, jag visste faktiskt inte att Örgryte var, eller det vi har säkert hört innan, men att Örgryte var i kval även förra året. Så vi såg ju guys där och åkte ner, tog sig upp igen till högsta serien nu. Jag kan väl inte riktigt köpa 100% det här snacket av att det är bra för lag att åka ner en division, bygga på någonting för att senare komma upp. Det är klart att vi kollar på Helsingborg nu. Man åkte ner till Superettan efter ett väldigt jobbigt år i Allsvenskan. Man skulle knappt vara i Allsvenskan, mycket vidare på ett kval som där Halmstad egentligen var bättre, men chokade lite i sista minuterna. Man åker ner och nu klarar man sig på målskillnad från att hamna kval. Så någonstans, jag vet inte hur bra det är egentligen, och det finns många andra exempel som har visat på det också. Man måste liksom känna på att vinna igen och få en taktik, ett lag som funkar tillsammans, och sedan ta steget upp och försöka etablera sig på ett helt annat sätt. Så jag vet inte riktigt hur man ska tänka eller det där, om det är bra att åka ner för klubben och sådär. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker, för det är en rolig tanken då att snacka om. Bra pass, in i box igen gubbar. Vad gör han för någonting? Vad håller han på med? Jag har någon reaktionsvideo sen någon gång, står bara. Jag sitter så jävla mycket när jag reagerar. Jag vill stå lite, kör lite träning. Nu är vinter, när Allsvenskan är slut, ska jag starta någon boxningsserie. Försöka bli någon jävla Mike Tyson. Kom då. Grejen är när man gör sådär, man känner sig så jävla cool. Man bara, jag kan ta vem som helst. Sen när du är där i ringen, tar inte en jävla ung. Fan, Jönköping Södra åker ner. Herregud. Fan, Örgryte är liksom en poäng från att vara på säker mark. Alltså det är, eller 2 poäng blir det ju. Det är lite synd för deras del. Kul att man inte åker ner direkt, ska jag tycka. Nästa år ska jag bli mer intresserad och kolla mer på Superett. Åh, vilken passning. Den där jävla målvakten alltså. Byt han, Örgryte, ni kanske kan komma över kval nästa år. Örgryte grejer att inte åka ner direkt. Och få kvala. Vilka man får kvala mot, jag har ingen aning om. Jag hörde bara att Skövde ska kvala mot Falkenberg, så jag antar att det andra laget får Örgryte kvala mot. Så här, grattis till Örgryte som klarar det. Grattis till Helsingborg som klarar sig kvar efter deras tuffa säsong. Grattis till Utsikten som klarar kvar. Grattis till Gais och Västerås som tar sig upp. Och Krya säger vi då till AFC Jönköping som åker ner. Och framförallt Öster som gjorde tappat försök i sista omgången. Men med det här resultatet borta mot Utsikten så satte man sig själv i den här situationen. Och man är alltså borta från med chansen att ta sig upp. Så det är väl de tre jag vill skicka kryhälsningar till. Örgryte, gör det i grejkvalet nu. Håller kvar Skövde. Jag kunde inte bry mig mindre om ni åker ut mot Falkenberg. Det är samma skit. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Superettan, vill ni se mer av det nästa år, kommentera, gilla, prenumerera, så hörs vi imorgon då Allsvenskan ska ta slut också. Ha det bra. Ciao. Klart slut.